Hej på alla godisälskare ute. Idag har jag tänkt testa Snickers Intense Choc Limited Edition. Det här är alltså Snickers med mörk choklad. Och jag hade sett den här i Sverige förut. Jag var och handlade på Ica alldeles nyss. Och då såg jag den i godishyllan och så tänkte jag är tvungen att ha den. För jag har längtat efter att få testa den här. Jag vet att den funnits i USA ett bra tag. Men inte i Sverige. Det är första gången jag sett den. Det ska bli väldigt spännande. Som sagt, Snickers med mörk choklad. Snickers är utan tvekan min favoritbar. Alla kategorier. Kanske mitt favoritgodis överhuvudtaget. Jag vet inte riktigt. Det ska bli väldigt spännande att testa den med mörk choklad. Jag är ingen stort fan av mörk choklad. Egentligen. Så att lite blandade känslor inför den här. Men jag tror det blir bra ändå. Jag tycker vi öppnar och smakar. Här har vi den. Wow. Ja, det är en stor skillnad på original Snickers och den här. Det är ju positivt. Jag tycker vi hugger in och smakar. Mm-hmm. Det är mycket. Jag känner med en gång att det är mörk choklad såklart. Det är mycket kraftigare chokladsmak. Mm. Det är gott. Jag gillar inte mörk choklad egentligen som sagt. Men det här är gott. Mm. Det är på gränsen till att vara lite för mörk choklad för min smak. Men du har kolasåsen och jordnötterna. Det är ju en klassisk Snicker. Och det gifter sig väldigt bra. Om jag ska vara helt ärlig. Och det är jag. Mm, den var god. Såklart inte lika god som originalet. Det kan jag säga här och nu. Men den har väldigt stor och fyllig smak. Den mörka chokladen tillförverkligen någonting tycker jag. Det blir mycket större smak helt enkelt. Det blir mastigare på något sätt. På positivt sätt. Men inte lika god som originalet. Men jag kommer ändå ge den 4 av 5. Snickers Intense Choc får alltså 4 av 5. Det är en god bar och kanske är på väg att bli vuxen. Jag vet inte. Om ni hittar den så tycker jag ni ska köpa den. Jag vet inte riktigt var den finns. Men ni hittar den säkert. Hoppas ni gillar videon och tills vi ses nästa gång. Stay sweet. Jag såg förresten alldeles nyss att det står på förpackningen här. Not for individual resale. Alltså inte, får inte säljas separat. Vad har ICA för sig för fuffens egentligen? Inte bra där.